cyklat 10 minuter ungefär. Jag har ingen aning hur den här vägen kommer se ut. Jag har cyklat fel typ 2 gånger här nere nu redan. Nu är det jag och den här vägen framför mig nu. Så det kommer bli så jävla fett. Cykeln heter Mia förresten. Hej Mia, hälsa, presentera. Hallå! Det började regna. FML. Mitt första regn på en cykel. Ding! Så nu ska vi se här, det här är spännande. Det är första gången det regnar. Det här är min regnjacka. Jag har inte testat de här kläderna än så det kan bra att göra det. Fan vilket bra. Hej då djuret! Oj, kolla vad vackert. Sist ni såg mig så stod jag där uppe. Nu står jag här nere. Inne på Rolands tomt. Som lät mig övernatta på sin tomt. Här. Det är första gången jag sätter upp mitt tält. Det börjar regna som fan här nu. Webbing to same color. The same color. En tips i alla fall. Så lär er hur de här grejerna funkar. Det är riktigt segt att sitta hungrig, svettig, kall, blöt, jävlig, bababa. Och inte veta hur, om det här ens funkar. I värsta fall får jag käka kall ärtsoppa om en timme. Förhoppningsvis sprängs jag inte här. Oj, där kommer gas. Fan, jag har lagt den någonstans. Skitsak samma. Där ligger den. Nice. Till slut fick jag 1 pissat, 2. Jag fick igång den här grejen. First try, first eating. Out in the fields. Varmt som fan. Det är så jävla coolt. Kolla här bara. Titta ut här. Vad händer här? Hur man får upp ett tält. Hur man får ont i benen genom att cykla alldeles för ogenomtänkt. Hur man sover över på någon annans tomt. Hur man konverserar med folk som tycker man är helt knäpp. Hur mitt kök funkar. Jag har lärt mig att jag får jävligt ont i benen av att sitta så här. Det är inte alls nice. Hur som haver så är jag rätt nöjd över min situation just nu. För nu har jag fått mat. En tårta. Vem fan blir bjuden på tårta? Förtjänar jag det här? Ja. Vilken fras i botten va? Hallon. Nice. Den första natten avklarad. Jag är trött alltså. Jag fick låna Rolands växthus för att precis när jag packade ihop tältet så började det regna så in i helvete. Alltihop blev pisseblött. Det blåste säkert 15 sekundmeter under hela natten liksom. Och sen pissregn på det. Så då väntar mig något gött nu tycker jag. Jag mår så jävla dåligt i kroppen. Och det är min andra dag. Jag har aldrig i hela mitt liv cyklat längre än vad jag gjorde igår. Jag har så jävla ont i röven. Jag är okej. Jag överlever ju liksom. Men det känns som jag sprungit en maraton. I typ stekande hetta och fan diskbrock typ. Jag tror inte det ska vara så jobbigt. Men det är för att jag är så jävla otränad. Men det är också därför jag gör det. Solen lyser på mig nu liksom. Jag är så jävla orolig för regn. För det har regnat om vi fan i typ 3 dagar nu. Mina 3 första dagar. Men asfalten är fortfarande blöt här. Det har ju regnat här alldeles nyss. När jag sitter på cykeln, då är det gött. För då är allting liksom nedpackat. Det är såna här torrsäckar. Allting är skyddat från regnet. Så börjar det regna så är det bara att ta på sig regnkläderna så är man game liksom. Problemet är på morgonen om det regnar under natten. Det är då det är jobbigt för då ska man försöka få torrt tältet. Jaha okej, så jag ska ut på den här gräsplätten här. Fuck. GPSen bara, men fan det här är en bra väg. Ta den här vägen, den är grym. Paradise, paradise, paradise,